åkte ut med en båt som Göteborgs universitet har för att få följa med ut på Kosterhavet och försöka hitta lite djur som lever här på botten. Det är faktiskt Sveriges enda marina nationalpark. Det betyder alltså att det är en nationalpark där man värnar lite extra om djur och natur, fast det är på vatten. Det brukar annars ofta vara på land. Jag har läst mig till här att det finns ungefär 6000 arter på botten här. Och det är också ganska djupt på botten. Ungefär 250 meter på det djupaste stället. Och det är väldigt djupt för att vara i Sverige. Det gör också att det är väldigt många arter som kan leva här som annars inte finns i Sverige. Nu har jag fått komma in till kaptenen här. Och här kan man se på ekolodet hur djupt det är. Just nu är det ungefär 8-9 meter djupt och vi håller på och ska plocka upp lite spännande djur från botten. Men vi var alldeles nyss på nästan 200 meters djup. Nu är jag inne på laboratoriet och tittar på de här djuren vi har fångat. Och just nu tittar jag faktiskt på en liten sjöstjärna som är antagligen mindre än ett år gammal och väldigt liten. Men jag fick just höra att hon kan bli mellan 15 och 20 år.